Första föreläsningen. Igår var det bara introduktion. Och det som vi ska syssla med idag, ja, det hittar ju via kursens webbplats här på My Moodle, och sen så kan vi ju ta och kika på föreläsningar. Och då kommer vi till... Så småningom kan vi komma till den här sidan då på Gitbook, och här hittar vi de nyckelorden som jag kommer på det ena eller andra sättet att nämna under föreläsningen. HTML-presentationen som jag kommer att hålla, den hittar ni en länk till där också, så ni behöver inte sitta och rita av varenda bild som finns här, va? Tidigare års föreläsning 1 hittar ni också länkar till, och ni hittar länkar till de avsnitten som kommer ta upp under föreläsningen i kurslitteraturen. Och sen så finns det ju alltid kanske externa resurser som kan vara av intresse, och Crockford är det väl ett skägg, ja, en äldre herre med skägg i alla fall då, som har haft ett och annat att säga runt omkring JavaScript i alla fall. Har han ju gott renommé. Sen kanske han börjar bli mossig och sådär också, men det är ju giltigt det han säger i alla fall, så där kan man också kika lite på i anslutning till den här föreläsningen då. Men det är alltså kapitel 1 och kapitel 2 valda delar ur, och sen någon del av kapitel 3 i kurslitteraturen som jag kommer att ta upp och beröra idag. Självklart så kommer jag återvända till funktioner. Jag kommer bara nämna funktioner, vad det nu är för någonting här idag. Men innan vi tar och ramlar in på de där sakerna, så kan det väl vara värt att lyfta en annan sak. Ja. Meddela kursledningen ditt användarnamn som du har på GitHub, eller som du borde ha på GitHub. Vad var det jag tittade på här nu innan precis? 83 har lyckats göra det här av 159 i kursen. Så det är några stycken som inte har gjort det här. Men ni, de 89 eller 83 som jag kollade upp här precis innan föreläsningen, alla ni ska ha fått en inbjudan nu till... vårt team då, som då heter ett DV021, som är där vi samlar alla resurserna som finns på GitHub runt som har med den här kursen att göra. Så där har ni fått då, ni 83 då, tre stycken repron som ni ska använda under kursen. Två är för examination, och det som heter exercises, det är till för när ni ska ta och jobba med era övningsuppgifter. Men se till att följa den här guiden hur som helst, och gå in och fyll i formuläret Profile Information, så att vi kan få reda på de sakerna som vi behöver ha reda på för att vi ska kunna generera upp de här reprorna åt er. Så det är superviktigt att ni går in och anger username at GitHub. I mitt fall så har jag MTSLCK. Jag fimpade vokalerna och det användarnamnet var ledigt. Skriv gärna vilken ort ni är på också, det kan alltid vara intressant. Ja, men användarnamnet på GitHub, jätteviktigt att ni gör det så att vi kan köra våra skript som genererar upp saker och ting på automatik. Ja, fråga? Ja, alltså sista punkten där i guiden, man skulle koppla GitHub-konto till GitHub. Ja, då måste jag ta och titta på det, för det kanske är som så att man har förändrat lite hur GitHub hanterar de här sakerna. Så jag får ta och gå igenom den guiden och kolla upp hur de olika stegen är, om det nu är några frågetecken, för det borde det inte vara nämligen. Men då får jag ta och kika på den biten. De flesta frågorna som har kommit runt omkring det här då, det är när får jag inbjudan? Ni har fått den då, ni som har anmält det nu då. Sen så kommer väl John att köra en ny körning här under eftermiddagen efter föreläsningen eller någonting sånt där. Och vi kommer köra kontinuerligt hela veckan ut här och nästa vecka också för den delen, så att alla ska få de här resurserna som du behöver för att klara av att göra kurser. Men då är det som sagt jätteviktigt att ni följer den här guiden, eller guiderna som finns där, så att ni kan sätta upp utvecklingsmiljön och skapa GitHub-konton och liknande, va? Och fylla i den här informationen, för annars får vi inte reda på det.
Okej, kapitel 1 och kapitel 2 och någon del av kapitel 3 är det som vi ska ta och titta på i kurslitteraturen då, som ni alla har tillgång till fritt online. Så då finns det någonting som heter Introduction här som pratar lite kort om bakgrunden till programmering och lite historia runt omkring det där. Jag kommer väl att nämna det här också. Men det är väl alltid trevligt att veta vilket sammanhang man befinner sig i på något sätt, va? Och därefter så kommer då kapitel 1 då som heter Values, Types and Operators. Och det är det som jag kommer att prata mest om här idag. Och här finns det ju lite förklaringar till hur arbetar en dator, och det är väldigt kortfattat, va? Men det här är väl det minsta man egentligen behöver känna till runt omkring de här sakerna i alla fall. Så finns det någonting som heter värden och ja, tal helt enkelt. Och sen så finns det någonting som här heter aritmetiska operationer. Ja, multiplikation, addition, subtraktion och så vidare, det är det som menas med det, va? Finns några speciella nummer, finns något som heter strängar, det är alltså text i datorn i princip kan vi säga. Unära operatorer och så vidare, va? Men okej, alla de här grejerna kommer jag prata om och det står här i kurslitteraturen. Väldigt kortfattat beskrivet. Så det är det första kapitlet där. Och det andra kapitlet, det handlar om program structure. Och jag kommer prata om delar av det här. Vad menas egentligen med de här olika begreppen som uttryck och satser och liknande, va? Det är det som står inledningsvis i det här. Sen finns det någonting här som författaren till den här versionen, för det är alltså den tredje utgåvan som jag står här och visar, och inte den andra utgåvan som det kanske står i kursplanen. Då finns det en rubrik här som heter Binding, så den gamla utgåvan heter Variables, variabler. Och alla andra programspråk, typ, kallar man det här variabler. Men författaren har valt att byta namn på saker och ting och sen så kallar man det bindings här. När jag kommer stå och prata och diskutera de här sakerna, då säger jag, kommer jag säga variabel. För det är det vanligaste uttrycket. Författaren väljer att använda bindings av olika skäl. Till exempel så är det ett uttryck som infattar just variabler och någonting som heter konstanter. Men jag håller mig till variabler eftersom det är det uttrycket som ni kommer att springa på i 11 fall av 10 och bara bindings i den här kurslitteraturen i princip. Lite om namngivning och sådana saker, som någonting kortfattat egentligen om vad är en funktion och så liknande här. Men det står i kurslitteraturen och ni hittar de olika avsnitten i kurslitteraturen länkat till dem direkt, va? Så förhoppningsvis är det som så att ni lyssnar på föreläsning och så vill ni veta mer om de olika sakerna, ett annat sätt kanske beskriva det, gå in och läs i kurslitteraturen då. Och då har ni fått rätt så mycket på fötterna faktiskt, så är det som så att ni har vidare frågor så kan ni börja googla på svar på ett helt annat sätt, för då har ni utökat er begreppsvärld så ni vet vad ni ska fråga efter egentligen, va? Så det här är hjälp till självhjälp mer eller mindre som det handlar om. Presentationen som sagt, det är en vanlig HTML-presentation som jag kör. Där hittar ni länken till där. Ska jag bara hitta vad jag gjort av den också, för jag hade för mig att jag hade slängt upp den någonstans. Här var ni. Så den första föreläsningen då, och nu vet ni ungefär var ni hittar informationen runt omkring föreläsningen. Jag kommer ju lägga ut en länk också till den här inspelningen som görs, och den första länken som jag alltid lägger ut är den som finns, alltså råkopian som finns på YouTube. Sen kommer jag att fixa till det där, korta ner och ta bort nedräkning och lite pauser och såna här grejer. Och då lägger jag ut den så snart jag hinner producera. Men jag kommer alltid så direkt efter föreläsningen eller 5 minuter efter hur lång tid det tar för YouTube att fixa till att försöka lägga ut en länk till det här, va? Så det kommer ni alltid hitta på kursens webbplats på det ena eller andra sättet. Eller i Gitboken också för den delen. Men föreläsning 1. Och det är som vanligt, allting som jag har producerat, det är liksom allmän egendom. Utan sen så kanske det innehåller jag
ha material här som logotyp och lite sådana grejer som kanske inte är allmän egendom, och det står ju då restriktionerna beträffande det här. Programspråk, jag menar, vad ska man börja, vad ska vi ta avstamp i att lära oss JavaScript egentligen? Alltså om man tittar på från allra första början, första datan som byggdes, då fanns det inget programspråk. Så då hade man väl en dator stor som det här rummet och kanske större än så. Som var inte intelligentare än någon liten miniräknare som man hade när man gick i småskolan. Och den programmerar man med hjälp av ettor och nollor. Alltså fysiska brytare som man ändrade läge på och ändrade på så att den här generella maskinen kunde göra någonting helt nytt. De här ettorna och nollorna som står här, det sägs att de gör samma sak som det här lilla kodavsnittet som finns här nere då. Som summerar talen från 1 till och med 9. Till och med 10 till och med var det. Och så presenteras det i det här fallet då, summan av de av talen 1 till och med 10. Men alltså från första början så hade man bara sättet att uttrycka sig med hjälp av ettor och nollor. Det där är ju rätt så svårt att skriva större program i och hopplöst att underhålla det här, gå in och göra förändringar. Va? Så därför så behövde vi ett lite enklare språk egentligen mellan människan och själva datorn i sig. För datorn som ni har framför er, en del av er, den pratar bara ettor och nollor, den enda den kan alltså. Så då måste man ju på något sätt instruera den här datorn och skapa program då. Fast på ett enklare sätt, och tro det eller ej, det är ett enklare sätt att skriva JavaScript än att hålla på bara med ettor och nollor, va? Om inte annat, om ni inte tycker det nu så kommer ni att tycka det om 9 veckor. Så det vi behöver göra då, det är att lära oss det här sättet att skriva så att vi kan instruera datorn och göra precis vad som helst i princip. För det är en generell maskin. Den kan inte bara en enda sak, utan vi instruerar den att göra massa olika saker. Och vi instruerar den med hjälp av ett programspråk då. Och JavaScript är ett av dem. Ja, det finns väl hundratals, tusentals, till och med kanske tiotusentals olika programspråk. Alltså. Men JavaScript är ett rätt så stort språk och det växer i betydelse. Och i användning också. Nu var det ju ett tag sedan jag var in och tittade faktiskt på de där kurvorna. Nu måste jag gå in och prata med Jakob här, för nu ser jag att det är strul med streamen här. Jag var tvungen att starta om helt och hållet. Det har hängt sig. Programspråk var vi inne på, ettor och nollor, och jag hoppas att ni ser saker och ting nu på distans. Det verkar onekligen så. JavaScript var ett av av många programspråk såklart, och jag menar, varför ska vi läsa då det här då? Jo, om man nu tittar på specifikt då, kanske man ska nämna webbprogrammerare, ni som väljer har valt att gå det programmet. Så, ja, det är ett programspråk som ni kommer att använda i stor utsträckning, framförallt i inledningen av utbildningen här. Men ett rätt schysst programspråk att lära sig programmera i också, för det är rätt så enkelt. Verktygen som finns idag, de gör det rätt så enkelt att hantera det här också. Och det är det som därför som vi bland annat har valt att använda Visual Studio Code. Då ska vi se då. Men alltså, det går ju inte bara att hålla på med ettor och nollor och sådana här saker, utan vi måste titta lite närmare på hur bär vi åt som människor via tangentbordet och instruera en dator och göra saker och ting med ettor och nollor. För internt så jobbar ju som sagt datorn med ettor och nollor. JavaScript är ett standardiserat språk och det har funnits med faktiskt ett tag, men det kanske kan vara värt att nämna lite om det. I vilket fall som helst, nu ska jag inte köra den här ljudfilen som finns här, för då kommer ni få höra en del av något som ni aldrig hört förut, nämligen hur ett modem låter när det pratar ettor och nollor. Och det är egentligen som ursprunget alltså till att vi har någonting som heter JavaScript idag i alla fall. Vad det hette från början, det blir ju sånt om.
Men alltså i början på 90-talet eller mitten på 90-talet här nu, då började det bli vanligare och vanligare alltså med webbplatser eller hemsidor som man lite korkat kallar saker och ting kanske i olika sammanhang. Som innehåller då formulär, webbformulär. Där man kanske till exempel blev ombedd att mata in adressuppgifter, till exempel namn och adress och sådana här saker. Då. Och så skickas det där iväg till servern och så på servern så kontrollerar man, är de här uppgifterna som den här personen har matat in, är de rimliga? Liksom, står det någon adress här? Är det ett postnummer där? Vad är det för någonting här egentligen? Och sen så efter några sekunder så dök svaret upp på, ute på klienten att nej, du har glömt att fylla i postnumret till exempel, säger vi då. Då har man suttit och väntat då kanske ett gäng sekunder eftersom vi hade modem på den tiden. Det gick inte så fort utan det tog flera sekunder alltså att från det att man skickade iväg ett formulär från sin webbläsare till en server som skulle kontrollera så att det var riktigt ifyllt då, innan man fick ett svar tillbaka att man hade missat att fylla i någon uppgift. Hur gör man då? Ja, vi hade ju inte liksom de här breda bredbanden vi har idag om vi uttrycker oss lite mycket slarvigt. Utan istället var man ju tvungen att tänka till lite, aha, jag kan inte göra allting på servern av de här sakerna utan det blir effektivare om jag kan flytta ut saker och ting så att det exekveras ute på klienten i webbläsaren istället. Jaha, men då måste jag ha ett språk som jag kan använda mig av när jag ska exekvera kod på webbläsaren så att klienten direkt när jag klickar på skicka-knappen kan få reda på att det saknas information i det här formuläret eller det är felaktigt ifyllt på något sätt. Och det var bakgrunden till att det uppstod någonting som heter JavaScript då. Och det här var 95 som den första versionen kom och det var hårt knuten till en webbläsare som heter Netscape Navigator 2. Det här spred sig mer och det blev mer använt. Och 97 så kom den första standarden då. Då kallar man inte det här då JavaScript-standarden utan då heter det ECMAScript istället. Så då kommer ECMAScript 1. Sen så kommer det rätt så kvickt och ECMAScript 2 och ECMAScript 3. Och sen så dröjde det 10 år innan det blev en gigantisk uppdatering av ECMAScript-standarden. Det var alltså 2009 förlåt mig, där kom ECMAScript 5 då. Eller ES5 som man kanske lite slarvigt uttrycker det. Och sen så dröjde det ytterligare 5-6 år innan det kom nästa stora då, ES6 då. Och sen dess har man bestämt sig för att vi ska inte vänta vid 5-10 år innan vi gör uppdateringar av ECMAScript-standarden, utan det kommer varje år. Och det har, jag vet inte om den har kommit redan, om den är spikad, men det brukar göras under höstarna. Så vi har en ECMAScript-standard som kommer heta någonting med ECMAScript 2018. Och det är små förändringar från varje år då. Version 2, eller alltså utgåva 2 då, av kurslitteraturen, den täcker alltså ECMAScript 5 då. Så den vet ingenting om 6an. Det är bland annat därför som vi har tagit steget vidare till den tredje utgåvan. För den täcker nämligen det som finns med från och med ECMAScript 5 då. Eller förlåt med 6, ja. Hur gick det från namnet JavaScript till ECMAScript? Alltså, när man standardiserar saker och ting, då vill man inte ta produktnamn. Utan då hittar man på någonting annat. Som, i det här fallet då, ECMAScript. Så vill man inte ha någon koppling mellan det här. JavaScript, det namnet ägs väl av någon. Och då vill man inte stoppa in det i en standard. Det är till exempel samma sak med ett språk som heter C-sharp som Microsoft lanserade 2000. Där finns det också en ECMAScript-standard för den. Så det finns många olika språk som är standardiserade som har, där de heter lite olika sätt. Men språket utvecklas, det kommer nya funktioner och funktionaliteter i det. Ja, inte dagligen, men snudd på. Och allting som vi jobbar med, eller som datorerna jobbar med, det är ju bara massa ettor och nollor och okej då, det är kul då. Datorn jobbar med ettor och nollor, behöver jag bry mig? Ja, på något sätt måste man faktiskt bry sig för det förklarar ganska mycket runt omkring hur olika saker faktiskt fungerar internt inuti datorn och saker och ting som vi måste ta hänsyn till när vi programmerar. Vi kommer ju inte skriva några program med ettor och nollor, men under huven så jobbar de ju med det då. Jag menar, om jag går in i en affär
Och sen så köper någonting och så får jag reda på att du ska betala 438 spänn. Okej, då håller jag väl fram min plånbok då och ger dem kort. Nej, jag plockar fram min plånbok och plockar upp två stycken 200 lappar. En 20 finns den fortfarande. En 10, en 5 och så 3 enkronor. Det blir väl ungefär 438. Ja. Det är inte så, så jäkla svårt. Men om någon kommer och säger till mig att ja, du ska betala 101010. Då får man nog stå och fundera ett tag även om man vet hur ett binärt tal är representerat. För det är precis just det som vi har här. Det är ett binärt tal. Och de binära talen då, de har vi i talbasen 2. Så istället så den första positionen den har ju värdet 1. Så som det står här va. Så den första positionen har värdet 1. Den andra positionen har värdet 2, 4, 8. Och som vi ser med 2 hela tiden. Hade det varit decimalt det här istället så har det ju varit 1, 10, 100, 1000 istället va? Men hur som helst, alla de ställena där står 1 då så ja, vi ska vara 1, 32, 1, 8, 1, 2. Och då summerar vi dem där så blir det just 42 av en tillfällighet. Så datorn jag har mäter och nollor och det är någonting som vi behöver tänka på egentligen kanske. I några olika sammanhang när vi programmerar. Och jag menar i datorn då internt i den så i datorns minne. Vi tar det här. Så är allting bara ettor och nollor. Ganska många ettor och nollor i en dator. Då är det väl kanske som så här att någonstans i datorns minne så har vi den där strömmen med ettor och nollor som betyder någonting. Och vad betyder den för någonting då? Ja, det är ju tur vi har programspråk som vi kan instruera den så att vi slipper fundera på såna här saker egentligen. Men den där strömmen med ettor och nollor, det är data, lite samling med data, den betyder ju någonting va? Vi vill dela in alla de här jättemängden med ettor och nollor och det är lagom stora sjok då, så att de kan representera då värden på det ena eller andra sättet. Som värdet 42 till exempel. Och de här olika värdena som är, okej, det är inte bara tal som vi kan representera utan det är även texter, så strängar då, som till exempel hej hopp. Men det vi instruerar datorn här egentligen, hur ska den tolka den här strömmen med bitar som finns i lagrat någonstans i datorn? Så olika typer av data kan vi alltså ha. Och det här JavaScript är någonting som man kallar ett löst typat språk. Så det är inte så strikt alltså med att hålla ordning på typerna. Men vad det där innebär får vi återkomma till egentligen. Men det finns 5 enkla datatyper. Ibland så väljer man att kalla de här primitiva datatyper. Och det är undefined, null, boolean, number och string då. Och det som ni kommer komma mest i kontakt med här, det är väl egentligen boolean, number och string.
Så finns det en lite mer komplexare typ då som heter objekt. Och sen så alla värden eller alla typer av data som vi skapar på något sätt innan vi håller på och kodar JavaScript, de är ju någon av de här typerna egentligen. Ibland kan det vara vettigt att få reda på vad är det här värdet för någon typ egentligen för att jag ska veta hur jag kan arbeta med det. Och då finns det en operator som heter typeof man kan jobba med. Så om jag skriver till exempel typeof 42, okej, då kommer den ut och säger då number och svarar med det. Så typeof 42, okej, det är ett number det. Type of Mats är snäll. Det är en string det, va? Type of true, vad kommer den att svara nu då? Boolean, ja. Det är ett booleanskt värde, det är antingen sant eller falskt, rätt eller noll eller hur vi nu vill säga det där. Det är de vanligaste. Och så finns det några andra här också. Såklart då att vi kan titta på ett objekt. Vi kan titta på en funktion. En funktion är egentligen ett objekt, men den svarar faktiskt med function här. Type of när man skriver det där. Så vi har massa data, massa 1 och 0 som finns i datan och vi har ett sätt att organisera eller betrakta det här datat när vi kodar då. Att då kan de vara av lite olika typer. Och den typ man brukar börja med, som jag börjar med här idag och nu i den här kursen, det är just number, för det är ju rätt så lätt att fatta liksom på något sätt att vi har tal på det ena eller andra sättet. Med datatypen här nu då, number i JavaScript, då går det åt 64 bitar, ettor och nollor, för att kunna representera det. Och det blir ju en hel del tal som man kan representeras då. Typ det som står där, men jag orkar inte ens försöka läsa ut det. Det är väldigt många tal som kan representeras då. Och vi kan uttrycka tal på lite olika sätt. I JavaScript så betraktar jag heltal och tal som innehåller decimaler, det som man ibland kallar flyttal. En och samma datatyp och den heter number. I många andra programspråk gör man skillnad på heltal och decimaler, tal som innehåller decimaler, men inte JavaScript. Så när vi matar in ett heltal då skriver vi bara heltalet med siffrorna rakt upp och ner. När vi ska mata in ett tal som har decimaler då skriver vi talet med decimaler och sen så använder vi decimalpunkt och inte decimalkomma. Programmeringen den kommer ju från USA. Eller de anglosaxiska länderna, kanske man kan uttrycka det. Där har de ju decimalpunkt, va? Och det har ju smittat av sig här också, så därför när vi skriver decimala tal, ungefär som 3.14 här nu då måste jag använda just en punkt och inte ett decimalkomma. Skriver jag däremot ut ett decimaltal, då kanske det kommer dit ett kommatecken. När vi ska ta och läsa det här, men det beror lite på vilka landsinställning man har. Tittar på, aha, det är svenska inställningar som gäller en dator, då presenterar vi ett tal med decimalkomma istället. Men när vi programmerar, då är det decimalpunkt som gäller. Man kan också skriva in tal på ett exponentiellt sätt dessutom, så där har vi lite olika sätt som vi kan göra det här på. Okej. Tal i sig, det är väl inte så himla spännande. Det är ju spännande om vi bara kombinerar tal på lite olika sätt. Och kombinerar tal på lite olika sätt, då använder vi något som kallas av aritmetiska operatorer. Och det är helt enkelt plus, minus, gånger, delat med. Va? Och det här fungerar precis på samma sätt som det gör i matematiken, som ni är väldigt vana vid. Ifrån mellanstadiet typ, eller någonting sånt där. Det är inga nyheter där överhuvudtaget, utan skriver man 23 plus 19 så får man summan. Ja, i det här fallet blir det väl 42 då. Och tar man 115 minus 73, ja, då blir det faktiskt 42 det också. 7 gånger 6, det brukar bli 42 det med. Och 210 genom 5, det blir också 42. Sen kommer vi till en operator här nu då med ett procenttecken där. Det är lite värre än.
som 18 modul eller rest beroende på hur man väljer att kalla den där, för det heter lite olika programspråk. Och just nu kommer jag inte ihåg vad den heter, JavaScript. Så är det när man håller på med lite för många programspråk. Om det nu är reminder. Spelar roll, men resultatet av det där, det blir ju i alla fall 3, va? Så 18. Kom loss då. Läs 3. Det var stor, det stod 5, va? Så då borde det bli 3 nämligen. Då tar jag 19 och så 5 så borde det bli 4. Tar jag 17 och så 5 så borde det bli 2. Har ni listat ut hur den fungerar? Mina döttrar har ställt upp genom åren som ett exempel på att förklara det här. Och det har varit några klubbor också som är stenhårda. Jag kör väl samma exempel. Fem stenhårda klubbor. Två barn, två döttrar, Emma och Johanna, som ska dela systerligt på det här. Hur går de tillväga? Det går inte att dela en klubba. Ja? Två var och sen den femte blir över. Nej, den blir inte över. Vem får den? Ja, ja. Vem får den? Ja, precis. För jag är diabetiker så jag får inte checka upp den. Men det är riktigt. Det kan ju inte dela det här jämnt upp, va? Så det där får ju Johanna och det där får ju Emma. Och den femte, den blir över. Den är kvar. Det är resten. Så när vi tar då 18 modulo 5 då. Okej, 3 gånger 5 det är 15 och så 18 minus 15 det blir 3. Det blir det som blir över när vi har en heltalsdivision, om jag uttrycker mig på det sättet. Vad har man för någon glädje av det här då? Ja, det kan man verkligen undra. Ja, är det något vi har bara för att plåga er studenter? Eller vad är det frågan om? Ibland är det intressant att veta om ett tal är udda eller jämnt, va? Är det där talet udda eller jämnt som jag skrivit där? Det är udda. Hur fasen kan jag tala om att det här talet är udda för datorn? Hur kan jag undersöka talet om det är udda? Eller inte. Ja, det är då som man kan ha till exempel glädje av restoperatorn. För tar vi resten då, det som återstår när jag delat det här med 2, då blir det där 1. Okej, udda. Tar vi något annat tal? Är det udda eller jämnt? Ja, det är jämnt, alltså. Då blir det ingenting kvar, då blir det 0. Så oavsett vad jag måttar in här, och tar jag modulo 2 då, eller reminder 2, så kommer jag antingen få svaret 1 eller 0. Och är det 1 så är det udda, och är det jämnt så är det 0, va? Så CSS3 liksom, det behöver man inte kunna någonting om. När man ska åstadkomma pyjamasrandiga tabeller eller vad det nu är för någonting. Det är jättebra att använda den här operatorn istället. Något. Lär er CSS3, men det är en tillämpning i alla fall. Ni kommer att springa på flera olika tillämpningar där man har glädje av just den här operatorn. Ja, för när det är jämnt då blir det ingenting kvar, va? 0. När jag använder just 2:an där, va? Så de aritmetiska operationerna, de är ju precis så som ni är vana vid matematiken här, men den här procenthistorien då,
modulus eller reminder, restoperatorn. Den är ni kanske inte vana vid att jobba med, så den kanske ni får ta och titta på lite mer speciellt. Va? Sen när det gäller parenteser och sådana saker så fungerar precis på samma sätt som vanligt. Parenteser runt omkring någonting innebär ju att det har högre prioritet. Så 4 plus 2 gånger 7, det blir inte, eller det blir inte 42 ju, tusan också. För 4, den tar ju 2 gånger 7 först va, som blir 14 plus 8, så det där blir väl 18 då. Mellan 4 plus 2 inom parentes gånger 7, det blir minsann 42. Och sen så finns det lite speciella tal. Tänk om vi har ett sånt stort tal som vi inte kan uttrycka det med hjälp av 64 bitar då. Okej, då slår vi taket på något sätt. Okej, infinity, oändligt va? Och så finns det ju minus oändligheten också. Och sen ibland så kanske det är som så att man skriver ett uttryck som innebär att man tar 6 plus 14 plus någonting som inte kan betraktas som en sträng. Och då blir det ju inget tal längre va? Not a number. NaN. Det var lite om number det. Sen kom vi till string också. För jag menar, det mesta som ni kommer att jobba med faktiskt när ni sitter och skriver program, det är antingen number eller med strängar. Och min erfarenhet är väl kanske att det är strängarna som man jobbar mest med på det ena eller andra sättet. Och de här strängarna de kan man uttrycka på lite olika sätt. För en sträng, vad är det för någonting? Jo, det är en följd med tecken då, som man sätter inom apostrofer. Eller inom gravaccent eller backtick, den finns där uppe till på 204-tangentens bord uppe vid backspace-tangenten. Och sen kan man skriva in någon citationstecken, men inte i den här kursen. För vi har en kodstandard i den här kursen som säger att nej, det där får vi inte göra. Det är helt tillåtet att göra det enligt standarden som finns. Men kodstandarden som vi använder oss av i den här kursen tillåter inte. Däremot ska ni såklart känna till att man kan skriva strängar på det här viset. För det är väldigt, väldigt vanligt att man gör det. Så ni kommer att springa på mängder med kodexempel. Där strängar skrivs med citattecken eller citationstecken. Men ni ska inte göra det när ni sitter och skriver. Ja. Varför vill man undvika det? Standarden säger så. Säg aldrig emot en standard. Men vi använder oss av en specifik kodstandard och den säger att vi ska inte använda oss av det. Och det beror på lite vad man har för någon bakgrund, om man tycker det här är bra eller dåligt eller sådär. Men det är bara att acceptera att vi, så gör vi den här kursen. Vi har tagit en standard rakt av, vi har inte gått in och modifierat den på något sätt. Utan det är bara för att ni ska slippa göra så mycket konfigurationer som möjligt. Utan det ska vara liksom out of the box, okej, då ser det ut så här. Är det någon vits med det här då? Varför ska ni skriva? Varför kan man inte få skriva som man kan skriva saker och ting enligt standarden då? Jo, när ni kommer ut och sitter och jobbar på ett företag så kommer ni bli slagna i huvudet förhoppningsvis alltså med en kodstandard som gäller för det företaget. Så det är viktigt att ni kodar och lär er koda efter en kodstandard. Dels för att ni som har kodat tidigare ska lära er av massa dumheter som ni har lärt er själva eller någon annan har lärt er. Utan ni ska göra de dumheterna som jag försöker lära er. Och jag menar, det är en bra träning i det här också. Liksom att lära sig följa en kodstandard. Så det är det som är vitsen med det hela också. Och det får ni ju hjälp med om ni nu följer guiderna såklart. När ni kommer att sitta vid Studio Code och koda. Så att ni verkligen följer den här kodstandarden också. Strängar kan precis som tal läggas ihop. Men man säger inte att man adderar strängar. Det är för enkelt. Det ska vara svårt att programmera. Så då säger man att man konkatenerar dem istället. Kedja ihop dem. Det kommer väl från något katena då, kedja på latin. Så då säger man konkatenera strängar. Och det är helt godtagbart att göra i JavaScript. Alltså sätta plus emellan dem. Så finns det lite andra sätt som man kan göra det på också i och för sig. Men det går alldeles utmärkt att lägga ihop strängar med plus. Det går inte att ta bort en sträng från en annan sträng med minus, utan man kan bara lägga ihop dem. Vad heter det på engelska?
concatenate. I strängar så vill man ibland åstadkomma lite olika saker. Det absolut vanligaste man vill åstadkomma, det är alltså en ny rad inuti en sträng då. Hur gör man det då? Jo, då får man slänga dit en escape-sekvens som det heter. Det finns flera olika för tabtecken för att det ska låta någonting och sådana här grejer som man en gång i världen lekte lite med. Men backslash n, det är det som vi använder oss av för att åstadkomma en radbrytning inuti en sträng. För annars så skrivs de ut på en enda lång rad, va? Men ibland vill man bara skriva en enda sträng och så vill man dela upp den där strängen på något sätt. Separata rader och backslash n. Ett sätt att göra det på. Oj då. Jag tänkte att vi skulle ta... Kom loss då. En datatyp till innan pausen här nu då. Eftersom det var lite tekniskt strul så får jag väl ta och köra 5 minuter till lite drygt. Nummer och strängar och sen så boolska värden. Det är liksom, det är några hörnpelare där. För ofta när vi programmerar så är det ju, man ställs inför olika situationer när man ska fatta beslut eller göra ett val. Och där måste man ju liksom så här fråga datat liksom, är du ett heltal eller liksom, är du ett jämnt tal, är du ett udda tal eller vad är du för någonting? Jaha. Är det här talet större eller mindre än det andra? Vad är svaret på det? Ja, det är ett booleskt värde, antingen sant eller falskt, va? True, false. Och ytterst så handlar det väl egentligen om ettor och nollor här också. Precis som när vi har tal och vi hade aritmetiska operatorer som plus, minus, gånger och så vidare, så har vi ett gäng operatorer också som vi använder oss av för att åstadkomma de här booleska värdena. Och det är det då jämförelseoperatorer som man pratar om. Och de är mindre än och större än och mindre är lika med, större lika med, skilt ifrån. Och de här, nu vet ni att det finns, och nu kan ni glömma bort att de där finns i JavaScript, för de ska man aldrig använda i JavaScript. Ta i trä. Det finns situationer där det kanske passar alldeles utmärkt att använda dem, men ni ska inte göra det. För ni vet vad det här innebär egentligen, att inte respektive göra det med hjälp av tre likhetstecken. Vi vill att det ska vara mer likt eller mer olikt än att använda ett eller två tecken. Eller förlåt mig, använda de här som jag kryssat över där. För att jämföra den även typen. Den var jag ute efter. Så om vi tar 5 är lika med 5. Är det sant eller? Ja, true va? Det är sant. Och att 5 är skilt från 5, det är inte sant va? Om det numeriska värdet 5 är lika med strängen 5 då, är det sant? Ja, men då har vi helt plötsligt ett number som vi jämför med en string. Sant. Är det en chansning eller vet du, för det är någon här på campus som säger att det här är sant? Han tror att han vet. Okej då, kan vi nog fråga dig vidare då. Varför, vad är det, varför blir det så där då? Det är väl att JavaScript tolkar 5 till en nummer. Ja, det är riktigt. Svaret på frågan, eller svaret jag fick där, är väl att den automatiskt gör om strängen 5 till talet 5, sen jämför den.
Och då upptäcker han ju att det är minsann visst samma sak det där, va. Och det här är ju rätt så otrevlig situation, alltså man kan råka ut för då, liksom att man jämför två stycken värden som i grunden kanske är olika då. Och så ändå så säger man att det är sant då. Och för att råda bot på det där så använder vi tre likhetstecken eller utropstecken lika med istället. Så det den första den gör då är att den kontrollerar, är de av samma typ? Det vill säga, är det ett number som jag jämför med ett number? Nähä, det är en number och en string. Okej, false. Ni kan ju försöka lista ut vilken av apparaterna som kodstandarden säger att ni ska använda det av. Ja, det är de tre det, och inte de två tecknen här, va? Och mindre än och större än, ja, de fungerar som vanligt. Det vill säga, ni kommer ha svårt för det här inledningsvis. Fem. Tre då, så säger jag inte vad den där operatorn utläser som. Är det sant eller falskt då? Falskt. Falskt säger den här då. Och det är det ju. 5 är ju mindre än 3. Större än. Okej, det är ju sant, va? För 5 är ju större än 3. Är 5 större än 5 då? Nej, det är det ju inte. Så det är ju falskt då. Är 5 större eller lika med 5 då? Ja, det är ju sant. Så man kan kombinera de här på lite olika sätt, va? Och alla de här åstadkomma ett booskt värde, true eller false. Så det är alltså det man har jämförelseoperatorerna till. Det är att jämföra två olika värden med varandra. Nu hårdkodar jag, som jag kallar det här, de här värdena, alltså litteraler. 5 och 3 kallas litteraler. Men normalt sett såklart när man skriver program så har vi ju någonting som heter variabler som man jämför med varandra. Men variabler, det kommer vi strax till vad det är för någonting. Men vi måste slutföra resonemanget runt omkring de här typen boolean då. Jag menar, här finns det inget plus, här finns det inget minus eller någonting sånt där som det gjorde beträffande de aritmetiska operatorerna som vi kunde jobba med. När det gäller number, vi kunde konkatenera strängar i och för sig, och där kunde vi använda plus då. Men om jag har två booleska värden som jag vill undersöka på något sätt och resonera runt omkring, eller hur hon uttrycker i kurslitteraturen. Vad har jag då att leka med? Jo, då finns det logiska operatorer. Och de här logiska operatorerna, det finns ett antal av dem, och de vanligaste förekommande som man springer på i programmeringssammanhang i JavaScript är och eller och icke. Är det någon som har läst digitalteknik här? Nej. Ja, någon här. Ja, men det är ju skitlätt det här då. För det här är egentligen bara grindlogik som det här är frågan om. Ja. And or not. Så om man tar två värden, true and false då. Då blir ju självklart svaret false. Självklart. Men hur funkar det här egentligen? Och hur kommer det sig att true or false blir true då? Och hur kommer det sig att not som man utläser då, det här utropstecknet då, not false blir true då? Ja, nu kanske ni använder not när ni pratar sinsemellan, va? Mats är snäll och sen en liten konstpaus, not. Mm. Men här säger vi not innan vi gör saker och ting, va? Det betyder helt enkelt tvärt emot det som står där beträffande det boolska värdet. Det vill säga, står det false där, not false, det betyder helt enkelt true. Står det not true så blir det ju false. Sanningstabeller. Vad är det här för någonting och hur ska vi betrakta det här egentligen? Ja. Vi kan ju, det här är ett litet stöd för er som inte har läst en jäkla massa digitalteknik och tycker att det här är enkelt och man kan dra i huvudet. Hur ska jag tänka egentligen när det gäller de här sakerna? Vi kan titta här på och alla först eller and. Så om vi har false and false så blir det false.
Så har vi false and true, så blir det där false. Och har vi true and false, så blir det där false. Och har vi true and true, så blir det true. Hur sjutton ska man kunna komma ihåg det där egentligen? Jo, man kan ju plocka fram den lilla elektrikerlådan. Och sen har vi ju ett batteri. Och sen så fixar vi till en elektrisk krets där vi har två stycken brytare och en glödlampa. Typ så där. Om vi nu kopplar den här, gör på det här viset att brytaren är öppna, kommer lampan att lysa? Nej, det gör den inte, va? Nu ska vi vara pedagogiska, tänkte jag för sig. Då gör vi så där, då sluter vi den första brytaren då. Kommer lampan att lysa nu då? Nej, det är ju det fallet, va? False, true, va? Vi struntar i det fallet tvärtom, men vi sluter båda då, det sista alternativet, det där alternativet då. Lyser lampan nu då? Ja, vi har en seriekoppling här, så båda två brytarna måste vara stängda för att vi ska få lampan att lysa. Etta, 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 va? Det är ett sätt att tänka på det där. Men det är lite jobbigt att ha med sig den där jäkla elektroniklådan varje gång. Så därför så kan man ju kanske tänka så här istället. Fortfarande samma sak, men nu kör vi med någonting som ni känner till, nämligen multiplikation då. Okej, vad är 0 gånger 0? Ja, det är 0, va? Vad är 0 gånger 1? Ja, det är 0 det också. Vad är 1 gånger 0? Ja, det är 0 det också. Vad är 1 gånger 1? Jo, det är 1. Så när vi har två stycken och-tecken, and, så betyder det helt enkelt multiplikation. True and false, och där översätter vi då true till en etta och false till en nolla. Så kan vi komma fram till något som är riktigt, va? Okej. Då går vi vidare till eller här. Då har vi väl vår lilla elektriska krets här igen med ett batteri. Och sen så har vi en parallellkoppling istället för en seriekoppling. Och helt plötsligt så om vi nu tar och sluter den ena, det spelar ingen roll vilken vi tar här av dem, om vi sluter den kretsen så har vi också en, eller om vi slår på den brytaren så att den där har värdet true eller 1 här nu då, så får vi en sluten krets och lampan lyser, va? Det spelar ingen roll vilken av de här brytarna vi sluter, eller om vi sluter båda. Det är just precis det som vi ser här, va? Så den enda chansen till att vi ska få två är att båda två är falska. Sen spelar det ingen roll om den ena av dem är true eller om båda är true, så har vi en sluten krets och vi får ett slutresultat att ja, det är sant att lampan lyser. Okej, den lilla elektrikern har gjort sitt då. Och hur ska vi tänka då egentligen, om vi ska fortsätta på resonemanget med att vi kan titta på och eller and i form av multiplikation. Vad ska vi använda oss av då när vi har eller? Okej, vad är 0 plus 0? Är det 0, va? Vad är 0 plus 1? Är det ju 1. Och vad är 1 plus 0? Det är ju 1 det också. Okej, vad är 1 plus 1? Nej, det är inte 2 som merpart på vad vi tänker, utan det är 1. Eftersom vi bara har två värden, vi har two-state-logik, inte free-state-logik eller någonting annat här, utan det är bara två värden, sant eller falskt, true eller false, 1 eller 0 vi kan ha här. Så 1 plus 1 är alltid 1 här. Och en liten avslutning då med icke, alltså har vi icke 0 så blir det 1, har vi icke 1 så blir det 0.
Så finns det några andra sådana här logiska operatorer dessutom, XOR och vad det nu kan vara för någonting. Men de här är de viktigaste i alla fall att känna till, för de här kommer ni använda i stor utsträckning och kombinera på lite olika sätt, va? Är det här en stor stötesten? Nej, det brukar det aldrig vara egentligen, utan det faller sig rätt så naturligt när man väl kommer igång och programmerar och vänjer sig vid de här uttrycken allt eftersom. Jag menar, det är ju inte som så att ni kommer att råka ut för världens jobbigaste saker inledningsvis här i kursen där ni ska börja använda er av de här sakerna. Vare sig när det gäller number, när det gäller string eller när det gäller booleska värden. Så då börjar det väl bli dags för en paus då. Efter pausen så ramlar vi igång med uttryckssatser och program. Vi tar en kvartspaus nu så vi kör igång. 10 minuter säger vi förresten. Vi kör igång vid 16:30. Så där ska vi fortsätta då. Väl hoppningsvis har du fått i lite kaffe. Inte jag dock. Jag dricker inte kaffe. Jolt. Nej, inte det heller. Det är väl energidrycker man petar i sig nu för tiden när man ska hålla sig vaken dygnet runt, eller? Uttryckssatser och program tänkte vi skulle fortsätta med efter att vi har avslutat med några inledande primitiva datatyper som number, string och boolean då. Men alltså, okej, det är väl kul med de här sakerna, men vi vill ju kunna skriva någonting, alltså vi måste uttrycka oss på något sätt, och det är väl ungefär, alltså på det viset som vi har närmat oss det här egentligen, det är att vi har pratat om siffror och bokstäver egentligen, man. Och ord. Men ska vi skriva en roman, då måste vi veta lite mer. Kapitel, stycken, meningar. Delar av meningar, alltså, så man kan komma och separera lite sådana här saker. Men då använder vi oss inte av begreppet som ord och mening och stycken och sådana grejer, utan det här är JavaScript och så pratar vi om, ja, för all del även i andra programspråk, om uttryck och satser. Uttryck eller expression då, som det heter då på engelska, det liknar alltså ett ord i en mening. Alltså det har ju någon betydelse på något sätt. Men en sats då, statement, det är själva meningen i sig då. Och hur avslutar vi en mening egentligen då? Jo, med en punkt, va? Och hur avslutar vi en mening, en sats i JavaScript då? Och nej, det rätta svaret är inte ett semikolon, inte den här kursen, eftersom kodstandarden säger nej till det. Det är ett projekt som finns på GitHub, den här standarden. Hur den implementerar lite sådana här saker. Och standard, det är väl den då. JavaScript Standard Style Guide. Det är den som vi har en plugin i, så att säga, eller en tillägg då till Visual Studio Code så att den följer det som står här. Standard.js, the rules. Det finns någonting som heter indentering. Det ska vara 2 stycken mellanslag för dem. Det ska vara single quotes for strings. Non-unused, no unused variables. No semicolons. Okej då, it's fine really. Ja. Jag kan nog fastna att det visste jag inte om att det ledde till det där. Är det samma länk tro? Ja. Det är flera olika länkar i alla fall till det här med att varför använder man inte semikolon, varför är det bra, varför är det dåligt och sådana saker. Ah ja, vi har en kodstandard som säger att vi inte ska använda oss av semikolon om vi inte behöver det. Jag skulle nästan säga att det är 100%. Jag är övertygad om att när ni kommer ut och jobbar i verkligheten sen så kommer det minsann vara semikolon överallt. Men inte i den här kursen och inte enligt den här kodstandarden. Men det kanske blir mer och mer vant att man inte använder sig av det. Men där finns det lite information om bakgrunden till varför man i den här konstnaden har valt att inte
använder sig av semikolon i alla fall för att avgränsa satser då. Det är precis som vi står här och diskuterar om att okej, okay, i den här boken och den filosofin, när vi trycker den här boken, så använder vi inte punkt efter meningen. Utan man förstår det i alla fall liksom i sammanhanget av hur meningen är skriven, att om det här ska betraktas som en mening eller inte. Det här blev lättare att förstå när jag sa det, fan jag skulle inte ha sagt det. Jaja. Men hur som helst, kod som skapar ett värde kallas ett uttryck. Så med andra ord då. Som det står här, 42, eller som jag skriver det. Det där är ett uttryck, det ger ett värde. 1 plus 4, och som ni ser så använder jag mellanslag emellan plus och siffrorna, va? Det är bara för att det ska bli enklare att läsa. Kodstandarden tror jag kräver det, att det ska vara så. För det här är svårare att läsa. Men den klarar jag att räkna ut att 1 plus 4, som är ett uttryck, då ger värdet 5. Och en sats då, den kan innehålla ett eller flera uttryck då. För en sats, det består ju av massa uttryck då. Som 4 plus 2 till exempel här. Om vi tar de här exemplen. Det här kan vara lite skumt kan man ju tycka. 4 plus 2. 4 plus, ja, strängen 2. Ja, det blir ju strängen som innehåller 4 och 2. För den automatiskt gör hon om det här till strängar och sådär, va? Det där är ett giltigt uttryck hur som helst. När vi pratar då liksom om uttryck som vi kombinerat ihop då till en sats då, så det är vanligt, och ni kommer se mängder med kodexempel på det när man börjar titta utanför kursen så att säga, att man avslutar en sats som det där kallas med ett semikolon. Men kursens kodstandard kräver att ni alla använder det. Annat än där det verkligen behövs, för ibland behövs det. Men det är bättre liksom att lära sig de här specialfallen när det behövs än att börja fundera på om jag behöver skriva det eller inte överhuvudtaget. Men det är så få fall som det där handlar om, så det behöver vi inte bry oss om. Utan satser ska ni inte avsluta enligt kodstandarden med semikolon. Och jag menar, är det som så att ni envisar så att jag bryr mig inte om den där kursarna, jag skriver dit semikolon överallt där jag tror det ska vara för någonting. Och då kommer ju, när vi tittar på det här och analyserar då med hjälp av ett verktyg det här, som finns då i Visual Studio, kommer den att skrika ut att nu har typ 380 fel i din kod för du har skrivit semikolon på 380 ställen. Då är det bara liksom att ta bort de där 380. Så kommer Visual Studio Code bli glad via, med hjälp av det här tillägget för kodstandarden då, och säga att ja, vad bra, nu finns det inga felaktiga semikolon någonstans. Så ni slipper inte undan. Nej. Frågan är här då, ska vi bara skippa semikolon eller ska de ersättas med någonting annat? Skippa semikolon var det frågan om, ja. Okej, okay, om vi nu tittar på det här som jag ska börja prata om. Ska jag se om jag kan hitta, om jag har den här boken kvar någonstans. För det här är, ni kommer inte hitta någonting som heter det jag ska prata. Nej, vänta, det var inte det här kapitlet. Eller var det nästa igen? Jag ska komma på att prata om variabler, men i boken så heter det här bindings. Så i, alltså, väldigt slarvigt uttryckt. Överallt där det står binding här i boken kan ersätta det med variable. Det är inte sant alltså. Men, där i stort så är det riktigt det jag säger i alla fall. Men inte sant i alla avseenden. Men jag menar, försök inte leta upp någonstans i boken där det står variable. Ni kommer bara hitta det 2-3 ställen ungefär. Det står bindings i regel. Men jag väljer att kalla det variabler. Det här. Istället för bindningar, eller vad man nu skulle översätta det med till svenska. Men variabler, det är som man pratar om i merparten av andra programspråk.
Och vad har man det där till då? Ja, boken, kustlitteraturen har sitt sätt att beskriva det här ungefär som det är någon bläckfisk som grabbar tag i något värde, 42 där. Och sen så har vi en variabel. Själv så är jag mer enligt den här skolan att jag betraktar de här primitiva datatyperna som att man har en kasse som vi stoppar ner ett värde i, va? Så en variabel likställer jag med en kasse och sen så kan jag stoppa i ett värde 42 då, och jag kan ta bort det värdet och stoppa i ett nytt värde i min kasse, va? Men på något sätt så använder vi en variabel för att lagra information. Och den här informationen, den kan vara lite olika typer. Nämligen number, string och boolean, för att nämna tre av dem som vi har ägnat mest tid åt här idag. Vi behöver skapa den här variabeln, då kan man då använda göra det på lite olika sätt. Gamla JavaScript-program, de använder sig av var för att göra det här. Var för variabel då. Och sen därefter så skriver man ju då namnet på variabeln. Men modernare JavaScript-applikationer använder sig av det reserverarordet som kommer med ECMAScript-standarden. Ja, ES6 säger väl då, den kom väl 2015. Där vi har uttrycket lätt. De här har lite olika innebörd, men i princip så gör de samma sak. Det är en kasse som skapas. Kassen har lite olika räckvidd bara, om jag uttrycker mig lite så. Men lätt, med hjälp av det så kan vi skapa en kasse, en variabel som innehåller ett värde. Så när jag skriver lätt count här så har jag skapat en variabel som kan innehålla ett värde, men den innehåller ingenting än. Det är odefinierat vilket värde den innehåller, så den har värdet faktiskt som heter just undefined. Sen så kan jag skapa och tilldela en variabel, ett värde i ett och samma uttryck som let result tilldelas. Likhetstecken, det kan man utläsa som tilldelning. Man tilldelar en variabel ett värde. Eller som författaren av kurslitteraturen uttrycker på något annat sätt, att den grabbar tag i ett värde, va? Men där har vi 4 plus 8 gånger 3 plus 8 som blir 44 tydligen. Då kommer alltså result i det här fallet innehålla just värdet 44. Så skapar jag en variabel här nu då som heter count, så har den inget värde. Jag undrar, det här skulle jag provat innan jag gick ner här. Nu har count ett värde 12. Det är en variabel, dess värde kan förändras. Och nu har den värdet minus 45 istället, va? Och jag kan skapa en variabel och ge den ett värde i ett och samma uttryck. Så jag kan alltså skapa en variabel och tilldela den ett värde i en och samma sats i det här fallet, va? Sen att den här skriver ut undefined där, det behöver vi inte bry oss om. Sen när jag skriver bara for rakt upp och ner här när jag är inne i min node console, så ekar den bara ut det värdet som den här variabeln har. Ja. Det är variabeln konst. Förlåt? Hur man skapar en konstant, det vill jag inte prata om, men eftersom jag får frågan då så... Ja. Konst... Bar då. Foobar, fucked up your all recognition, eller vad man nu ska utläsa det som i programmeringssammanhang. Sådär, och då har vi en konstant som har ett värde. Och meningen med livet är väl 42, va? Men det går inte så bra att tilldela barvärdet 42, för den är konstant, dess värde har vi låst. Så vi kan inte förändra det. Och var fungerar ungefär på samma sätt som let.
och att det skiljer sig i någonting som heter scopen. Det är inte meningsfullt för mig att stå här och prata om de här sakerna. Det är därför det står längst ner på den här bilden lite i grått här. Vad det är för någon skillnad? Var det är function scope och lätt det är block scope. Men då måste ni först veta vad ett block är och ni måste veta vad en funktion är för någonting för att kunna fortsätta resonemanget. När ni skapar variabler, använd lätt. När ni skapar konstant, använd konst. Sen när ni vet vad det är för skillnad mellan var och lätt, då kan man börja utnyttja det där. Men för att göra det väldigt enkelt för er, så gör så att ni använder lätt uteslutande här inledningsvis i alla fall. Va? Och när ni läser programexempel, det är inte riktigt sant jag säger, men det blir väl en hyfsad vit lögn i alla fall. Byt ut bara var mot lätt så löser alla problem. Not. Va? Man måste förstå skillnaden mellan de här. Men nu inledningsvis, se till så att ni använder lätt så blir det enklast. Och de här värdena då, variablerna som man jobbar med, de kan vi då använda oss av uttryck. Så har jag väl skapat en variabel då, så kan jag använda variablen i olika typer av uttryck. Som aritmetiska operationer till exempel. Så om jag nu skapar en variabel här, result, och ger den värdet 44, så kan jag såklart ersätta den med värdet 13. Och sen så kan jag ta och lägga till 29 till det värdet som result har för att sedan lagra det i sin tur i result. Så det går bra att använda variablen här då, som i det här fallet som är representant för värdet 13. Okej, kan döpa en variabel till vad som helst då? Nej, man måste faktiskt följa några regler här, namngivningsregler som gäller här. Och de reglerna som jag har noterat här är den tredje punkten här. Alltså en variabel, namn som du väljer, A till Z, små bokstäver också, även stora bokstäver kan förekomma. Och så siffrorna 0 till 9 och understreck också dollartecknet då. Variablerna får inte inledas med en siffra. Annars har det gått bra hur som helst att kombinera de här olika sätten. Då. Ja, men jag vill skriva allting på svenska och använda O, A, Ö. Ja, vill det då, men vill det inte i den här kursen. Det är helt ok alltså att använda andra tecken än A till Z när vi ska namnge en variabel. Men gör det inte. En variabel kan bestå av flera olika ord. Någonting som jag reagerar på alla andra examinatorer är om man springer på variabelnamn som x, y, z. Om det nu inte är koordinater vi pratar om då i någon tredimensionell värld. Då kanske det är väl bra namn på dem, men annars är det inget bra. Utan man ska ha beskrivande namn så att koden blir självdokumenterande. Va? Då kan det vara som så att ibland så behöver man sätta upp flera ord. Då. Hur ska jag då skriva saker och ting? Oh, då ska man använda sig av någonting som heter kamelnotation eller camel casing på engelska. Ja. Då ser vi ett exempel på det här. Best book ever. Tre ord består den här av. Va? Det är inga bindestreck, det är inga understreck mellan orden, utan varje ord inleds med stor bokstav, förutom det första. Det som är camel casing. Inleds även det första ordet med stor bokstav. Då kallar man det Pascal casing. Men best book ever, The Hitchhiker's Guide to the Galaxy. Och så förstår ni varför 42 förekommer frekvent i föreläsningen. Då. Det är liksom det som är meningen med livet. Va? Det är inte JavaScript, det är 42. Och sen the meaning of life. Där jag menar, okej, okay, då ser ni hur ska jag då skriva egentligen mina identifierare eller mina variabelnamn. Håller man sig till de här reglerna då så blir det inga bekymmer. Håller till ett språk. Vill ni skriva försvenskade variabelnamn så okej, då ska ni se till att göra det. Men gör det konsekvent genomgående då. Mixa alla språken, alltså vilket språk ni skriver era variabelnamn på. Försök vänja er vid engelska. Det blir enklast så. Kan använda alla ord då? Nej, det finns några ord som är upptagna. För vi har ju ett programspråk och ett programspråk har ju några reserverade ord, några ord som är redan
Någon har lagt beslag på. Där ser ni de där. De ska ni kunna till Simon. Not. Icke, va? Det här visar egentligen bara för att är det som så att ni får fel när ni kör er applikation och de kommer ut och säger att det här är ett reserverat ord, då ska ni förstå vad det innebär. Jaha, jag kan inte namnge min variabel till static. Jag kan inte ange den till return. Jag kan inte använda namnet delete och så vidare bara för att de orden är redan upptagna eller reserverade för framtiden. Ja. Men det funkar om man har ett ord innan eller efter. Ja, det går alldeles utmärkt att använda de här reserverade orden som om de ingår i alltså du har andra bokstäver före och efter om jag uttrycker mig så. Okej, samma fråga. Mm. Vad mer att säga då? Det var lite om variabler och sådär, va? En liten introduktion till det hela. Sen kommer vi till det som heter funktioner. Som tur är så är det ju någon som har suttit och skrivit massa saker. Alla redan. Tyvärr har de ju inte skrivit alla funktioner och all programkod som någonsin kommer behövas nu och i framtiden, va? Utan det lämnar utrymmet fritt för oss att skriva våra egna funktioner som löser våra problem, va? Men det finns ett antal inbyggda funktioner och det här får väl kännas som en liten introduktion till begreppet funktion, vad den gör för någonting egentligen, vad det är för någonting. Som till exempel en inbyggd funktion, det är konsol. .log. Då finns det något som heter konsol.clear också som rensar ett fönster när jag kör det här. Så konsol.log, det är ju någonting som ekar ut någonting i vår konsol. Om det är en webbkonsol eller om det är någon terminalfönster eller om det är någon annan typ av textbaserad miljö eller hur jag ska uttrycka mig här. Så hamnar den här textsträngen där hur som helst. Och den här kommer ju eka ut då. Hej hopp. Det är konsol.log som gör det. Sen så returnerar den här funktionen ett värde också. Det värdet i det här fallet är undefined. Så det är därför som undefined dyker upp här. Under det lite grått. Men det den gör är att den skriver ut hej hopp i konsolfönstret i alla fall. Där ser ni väl ett exempel på det här och där man använder sig. Där man använder mig av variabel. Let, urgent och sen så ska väl Luke använda gafflarna istället för pinnarna när han är på Kina-restaurangen och käkar, va? Då kan man använda sig av konsol.log för att eka ut det här bedjandet. Konsol är ett exempel på alltså, en typ då som innehåller massa olika funktioner som konsol.log, konsol.error och vad det nu kan finnas för någonting annat där. Det är rätt så vanligt att man vill göra saker och ting med och jämföra siffror med varandra och håller på att jobba med lite matte också. Då finns det ju math här också. Och math min här kan vi titta lite närmare på. Där har vi ett anrop av en funktion då som heter min. Sen finns den i en behållare kan vi kalla det då som heter math. Och sen så kan jag skicka med ett gäng tal här nu då till den här funktionen. Och den här kommer då att tala om vilket är det minsta av de här. Så jag skickar med argumenten som det heter då 103, 42, 57. Och fungerar den här så som det är tänkt då så kommer den returnera 42 då, eftersom det är det minsta talet av de där. Och det är mycket riktigt gör den där. Och det där är ju jäkligt skönt. Jag menar, det är nog inte så himla lätt att jämföra just 103 med 42 och 57. Och komma fram till vilket är det minsta talet av de här egentligen. Tänk att skriva den koden med den kunskapen jag har idag. Då är det mycket lättare att läsa med f.min, va? Det finns massvis med sådana inbyggda funktioner redan i JavaScript kan vi kalla det då. Det finns massvis med sådana här saker.
Men här har vi ett funktionsanrop. Man skriver namnet på funktionen, console.log. Och så inom parenteser skickar man med just det som ska ekas ut. Använder vi oss av en funktion som heter math.min, så då kan vi då skicka med ett gäng värden här. Hur många som helst i princip. Och så får vi tillbaka det minsta värdet. Inbyggd funktionalitet. Men om jag vill göra någonting mer än att eka ut en sträng i ett fönster eller ta reda på minvärdet då. Ja, då får jag nog skriva den koden själv i form av en funktion kanske. Men här ser ni i alla fall hur man bär sig åt när man anropar en funktion. Och såklart så kan vi ta hand om det som funktionen returnerar och lagrar i en variabel. För att sedan senare kanske till exempel eka ut det där värdet, eller ja, jag vet inte om jag använt den innan så det får bli sådär. Få reda på det, använda uttrycket sen manipulera det vidare på något sätt och lagra nya resultat i nya variabler. Nu står jag här och skriver allting i det här i Node-prompten så att säga, va? Nej, det kommer inte ni att skriva några applikationer i den här, utan ni kommer att göra det här i Visual Studio Code såklart. Men jag vill bara visa på ett enkelt sätt lite runt omkring variabler, olika datatyper och så vidare. Kan man börja fundera på det här min value eller för att result to, vad är det för en datatyp då? Ja just det, vad var det jag inledde med? Type of, va? Result to. Ja, number. Surprise, surprise. Och hur skapar man då en egen funktion? I kurslitteraturen så står det ytterligare nämnt ett sätt, men det kommer jag fram lite längre fram i kursen. Det finns nämligen någonting utöver de här två olika sätten att göra det på som heter arrow functions. Men det kommer jag inte ta upp just nu, utan det tar jag upp senare då. Men man kan alltså ta och skapa funktioner på lite olika vis. När vi kan definiera en funktion, då kan vi göra det enligt det viset som visas här. Att vi skapar en variabel så tilldelar vi det ett värde. Inte 42, inte hejhopp eller någonting sådär, utan function. Och det enda som den här gör då, det är att den skapar internt i sig då en variabel lokal som heter greeting, som vi sätter till hello world, och sen så returnerar den här det värdet. Lite längre fram här i koden så anropas den här funktionen say hello, och sen så tar vi och lagrar värdet som hello returnerar i message. Så i princip så kommer den att innehålla värdet hello world när koden exekverar. Och därefter så skriver vi ut det som message innehåller och kommer ut hello world. Det kommer inte ut message, utan det kommer ut det värdet som message innehåller som är strängen hello world. Vi kan också skapa en funktion i form av ett uttryck då. Men då använder vi oss av det reserverade ordet, de här redan upptagna orden som heter function. Och sen så kan jag då skriva namnet på funktionen. Ska vi skicka dit någon information eller inte? Det är det som de där parenteserna efter namnet på funktionen står för. Och sen ska, när jag skriver funktionen sen då, så omsluter jag den i klammerparenteser. Och de ska sitta på de ställena de sitter här enligt kodstandarden. Sen kan jag ta anroparen där också. Det finns en viss skillnad i hur saker och ting fungerar beroende på om jag väljer att jobba med det där sättet eller det där sättet.
Vi ser inte skillnaderna riktigt i det här exemplet, så vi får ta återkomma till det. Jag vill bara visa på att det finns två olika sätt att skapa funktioner på minst. Det där kan vara värt att studera lite närmare och det kan vara värt att läsa igenom och fundera lite över de här punkterna som står här efter också. Och det står ju lite mer eller mycket mer eller ja, i kurslitteraturen runt omkring de här olika begreppen. Och vi kommer ju att återvända till det här. Iterativt beteende i den här kursen på många olika sätt. Alltså vi upprepar saker och ting gång på gång på gång. Det räcker inte med att bara säga de här få sakerna runt omkring funktioner, utan det kräver att prata lite mer om det, såklart. Men det som innebär att funktionsanrop då, som anropar min eller konsollog, då exekveras det ett gäng med satser. Ungefär som det är här. Här är det ett gäng satser som vi har, va? Som är inneslutna i funktionen. Så genom att anropa funktionen så körs det till exempel de där två satserna i och med att vi anropar den med say hello där nere. Och en funktion kan innehålla inte bara två satser, den kan innehålla 10, 20, 30, 40, 200 satser. Om det är riktigt dålig kvalitet på funktionen, för då ska man inte skriva en funktion som innehåller så många satser, men det är lite annat. Det har lite mer kvalitet att göra där på kolen. Men i princip så kan en funktion innehålla hur många satser som helst. När man anropar den så körs alla bara. Och så får man ett resultat av det där på det ena eller andra sättet. Det var den första föreläsningen. Hur ska ni gå vidare nu då egentligen? Ska vi se föreläsningar. Kan vi kanske gå till studierna. Jag kommer inte riktigt vad jag har skrivit det här. Undrar om det fanns någon schysst länk på introduktionsföreläsningen. Var hittar man en lista på inbyggda funktioner? Ja, en bra källa till allting som har med det här att göra, det är det som man kallar MDN lite slarvigt. Där hittar vi all hjälp som finns runt omkring JavaScript. Det här är ett ställe, det finns flera ställen. Det här är Mozilla Developer Network. Och här hittar vi allting som har med att göra med språket JavaScript. Och här hittar man då liksom, okej, här finns någon JavaScript-guide. JavaScript Technology Overview, Introduction to Object-Oriented JavaScript. Och så finns det väl kanske sådana som är lite mer avancerade och sådana grejer, sådana avsnitt, vad det nu kan vara för någonting. Men det här är ju en referens, så här kan vi väl söka efter till exempel math.min. Förhoppningsvis kanske vi hittar någonting runt omkring den där dokumentationen över math.min. Och då kan vi se vad gör den här funktionen. Och sen så under math så finns det ett gäng till som man kan göra för något, vad det nu är för någonting. Man kan få reda på vad pi är, man kan dra roten ur saker och ting och vad det kan vara för någonting. Här hittar man väldigt, väldigt mycket. Mozilla Developer Network. MDN. Det är en källa till information och är man en helt nybörjare på det här. Okej, det finns information här också då. Det var samma sida på att den rubrik vi hoppar in till där. Där kan man bara liksom titta på de här JavaScript First Steps och det finns väldigt många andra ställen också man kan titta på. Det här är ju ett av dem. Där man förklarar de grundläggande begreppen. Så det kan vara en idé att kika på det där. Det är stor idé att följa de här guiderna och göra fram till och med punkt 6.
Under förutsättning nu då att ni har fått en inbjudan till att använda ett repro, eller tre repron snarare, i vår organisation på GitHub som heter DV020, alltså kurskoden. För då kan ni börja jobba med de här sakerna. Och när ni kan börja jobba med de där sakerna, ja, då är det ju bara att följa de här guiderna. Och just den här guiden, är ju kopplad till övningsuppgiften som heter Hello World. Och den uppgiften, den existerar enbart för att ni ska själva egentligen kunna verifiera att ni har konfigurerat er utvecklingsmiljö enligt guiderna. Det vill säga, okej, jag klarar av att kompilera saker och ting. Det fungerar med vår JavaScript Standard Style. Alltså, skriver jag dit ett semikolon så ska den gnälla om det. Ni ska testa liksom och köra och exekvera de här olika testerna som finns. Ni ska kolla så att ni verkligen kan skicka upp koden på GitHub också. Och alla de här olika stegen. Men det står i guiden hur ni gör sådana här saker. Och sen då nästa guide i sin tur. Arbetsgång med en övningsuppgift. Den är väl skriven, tror jag, om jag inte missminner mig. För den nästföljande övningsuppgiften som heter Simple Addition. De två uppgifterna, de är rätt schyssta för att man klarar av att göra under veckan. Till och med söndag. Så att ni känner att ni är igång med utvecklingsmiljön. Ni förstår lite grann hur saker och ting fungerar ihop med GitHub. Ni blir förvissade om att vi har fått den informationen som vi behöver för att kunna skapa de resurserna som ni i sin tur behöver för att kunna genomföra den här kursen. Det är väl minst så långt som jag tycker väl att man ska hinna i det här under den första veckan. Och det är just precis det som vecka 36 här under studieanvisningarna nämner, va? Vilka guider man ska gå igenom, vilka övningsuppgifter som är lämpligt att man gör. Och det kan jag säga, den här studieanvisningarna, då kommer ju vända sig till 80% av kursdeltagarna. Alltså ni som är duktiga, eller tycker att ni alla redan är duktiga, som vill springa på lite fortare. Okej, jag tycker ni ska göra Hello World och Simple Addition i alla fall, men sen kanske det är som så att ni vill hoppa på någon uppgift av övningsuppgifterna som kanske finns på B- eller C-nivå, eller kanske till och med hoppa på examinationsuppgiften med en gång. Fine, gör det då, men ni ska ju se till i alla fall att ni förstår hur vi vill att ni ska jobba med saker och ting i den här kursen. Några saker jag inte nämnde igår, det glömde jag bort i hastigheten, men jag sa väl alldeles för mycket ändå eftersom då drog jag över. Jag ska inte dra över så många minuter idag, men det kan vara, ni som känner för att inte vänta till om 5 veckor att redovisa en examinationsuppgift, ni kan skicka ett direktmeddelande till mig på Slack. Och sen så kanske vi kan hitta en tid där jag kan examinera er redan om 2 veckor om ni önskar. Så ni som vill gå fortare fram i kursen än vad som schemat tillåter, så kan jag göra en sån sak. Och då hoppas jag att det inte är 150 som vill ha examinationstid om 3 veckor. Men några stycken kan jag alltid försöka beta av, även om det inte finns i schemat. Va? Så ni som vill jobba lite fortare fram och kanske ägna mer tid åt andra saker, någon annan kurs, kan göra på det sättet. Okej. 15.03, det blev ju nästan på utsatt tid i alla fall, men tack för idag, så syns vi imorgon VP på vad det nu heter, för handledning heter det, va? Ja. Och på torsdag så var det då UDM, va? Det är nästa vecka som UDM är först på tisdag och sen VP på torsdag. Syns imorgon eller på torsdag med andra ord.